Välkomna till Pustervik. Jag heter Mattias Hagberg. Coronapandemin har satt käppar i hjulet för världshandeln. Detta samtidigt som den internationella handeln hotas av och påverkas av en rad olika trender och tendenser. Vi har slitningar inom Europa med Brexit som det främsta exemplet såklart. Men vi har också ett handelskrig mellan Kina och USA. Och vi har problem med världshandelsorganisationen sedan några år. Och dessutom, ovanpå allt detta, så har vi en tilltagande miljökris. Och med oss för att då prata om världshandeln under rubriken Omstart för världshandeln så har vi ingen mindre än Cecilia Malmström, tidigare EU-kommissionär. Dessutom så har du varit doktor, eller du är doktor i statsvetenskap från Göteborgs universitet. Och för tillfället också gästprofessor vid Handelshögskolan. Välkommen. Tack så mycket. Och så har vi din kollega Claes Alvstam. Du är professor emeritus i ekonomisk geografi, också vid Handelshögskolan. Och kan man väl säga expert på utrikeshandel, va? Något åt det hållet. Välkommen du också. Och så ska jag säga så här också att den uppmärksamma tittaren märker ju att vi har en lite så här annan inramning på det här samtalet idag. Då. I vanliga fall så brukar vi ha tre stycken forskare från Göteborgs universitet här som fördjupar sig i aktuella frågor. Men den här gången så har vi alltså en makthavare får vi väl kalla dig. Före detta makthavare och en forskare i det här fallet då. Och så kan man väl också kanske säga så här för transparensens skull att ni båda två är passionerade frihandelsvänner. Kan man säga så? Ja, fast frihandel bygger ju på att det finns ett ordentligt regelverk. Ja. Mm. Så det är inte laglös handel utan det är reglerad frihandel. Ja, ja. Men ni är vänner av frihandel i alla fall båda så. Ja, det är väl de flesta som bor i Sverige. Det är rätt många jobb som beror av det. Jag tänkte att vi skulle börja så här. Att coronapandemin har ju såklart påverkat världshandeln otroligt mycket. Hur skulle ni liksom beskriva situationen just nu? Om vi börjar med dig, Cecilia. Liksom en problembeskrivning eller vad man kan kalla det. Ja, det är både problem och möjligheter. För det är klart att världshandeln har ju gått ner väldigt mycket eftersom det har varit nedstängningar i stora delar av världen. Och många företag har ju tyvärr gått i konkurs eller fått skära ner väldigt mycket. Samtidigt så har världshandeln fungerat förvånansvärt bra. Trots att det har varit vissa incidenter inledningsvis av pandemin så har det ju funnits mat i affärerna. Vi har kunnat få utrustning, vi har kunnat handla med varandra. Så att handeln har ju fungerat tack vare detta. Och handeln kommer spela en väldigt viktig roll i återuppbyggandet av våra ekonomier. Så att det finns väldigt mycket att göra där. Och det är ju runt omkring i världen miljoner jobb som är beroende av att vi kan exportera och importera kring varandra. Men det har också fått många människor att tänka lite grann. Hur ska vi handla ännu mer rättvist, ännu mer klimatsmart i framtiden? Vad kan handeln spela för roll i den här klimatomställningen måste göra? Vad har vi lärt oss från pandemin för att handla på ett smartare sätt? En del företag har ändrat lite grann sina värdekedjor. De har hittat kanske andra samarbetspartner och breddat sitt beroende. Och det är nog någonting vi kommer att se för gott, inte bara tillfälligt. Mm. Claes, hur skulle du beskriva situationen? Eller problemläget? Man kan säga att det är två olika saker. Jag håller med om allt som Cecilia säger här. Men man kan säga att under 2020 så har vi haft en nedgång i världshandeln som var ganska naturlig och som blev mindre än vad man trodde för ungefär 10 månader sedan. Så att på så vis har vi justerat upp prognoserna något. Men sen så finns också det långa perspektivet. Och det är att världshandelstillväxten har varit långsammare än vad den var för den så kallade finansiella krisen 2008-2009. Och det är en intressant fråga. Vad är det som har gjort att världshandelstillväxten har varit långsammare än vad vi var vana vid att den var? Vi brukade säga att det var ungefär dubbel BNP-tillväxt. Det var en bra tumregel att ha. Men nu har den ibland varit lägre än BNP-tillväxten. Det vill säga att produktionen i världen har då ökat långsammare än utrikeshandeln. Så det är två olika saker egentligen. Och ditt svar på den frågan, vad skulle det vara? Det är flera olika saker. En orsak var naturligtvis att Kina på olika sätt dopade tillväxten. Det vill säga att Kina stod som bakom en hel del av den kraftiga tillväxten som man hade. Men sen så finns det också strukturella förändringar som har att göra med ökad protektionism, en viss ökad nationalism i ett antal olika sammanhang.
Men så att man kan väl säga att det är rimligt och troligt att vi kommer att få en kraftig återhämtning, givet att saker och ting inte förvärras under 2021. Men att det är fortsatt så att tillväxten inte är det som vi var vana vid. Mm. Innan vi går in på hur liksom man kan omstarta utrikes- eller världshandeln igen, så vet jag att du brukar vara ganska noggrann med att man nu för tiden inte ska prata så mycket om utrikeshandel och sånt, utan det finns andra begrepp som liksom bättre beskriver hur världshandeln ser ut för tillfället. Hur brukar du tänka då? Ja, vi tycker om att mäta och greja fram och tillbaka. Nej, men när vi talar om världshandel så pratar man väldigt ofta om världshandel med varor, alltså den fysiska delen av världshandeln. Det är ju den som man oftast då ser. Men sen så är det rätt viktigt att komma ihåg att vi har världshandel med tjänster som vi mäter på ett annat sätt. Och som hänger ihop med världshandeln med varor. Så att det är det stora som har hänt egentligen, att tjänsteinnehållet i världshandeln hela tiden ökar. Och det betyder att det blir svårare och svårare att egentligen skilja vad som är vad. Jag skulle helst vilja säga att man inte ska göra det, utan man skulle se det hela. Och sen har vi den tredje nivån, och det är kapitalrörelser, det vill säga utländska direktinvesteringar, som innebär att istället för att exportera en vara så flyttar du produktion till det land där du har marknaden. Och det betyder att då syns inte det som utrikeshandel med varor. Men ändå så är det ju ett beroende. Så att man skulle kunna använda ordet utrikesberoende för att då lägga ihop alla sorters beroende. Och när vi mäter utrikesberoende, då ligger Sverige väldigt högt. Vi ligger inte lika högt när det gäller bara utrikeshandel med varor till exempel. Och sen är det väldigt populärt nu för tiden att prata om komplexa värdekedjor också, och inte om export och import till exempel. Vad betyder det? Det betyder att allting hänger ihop en gång i världen. För 200 år sedan när Ricardo formulerade sin eleganta teori kring utrikeshandel, då bytte man ju liksom vara för vara. Vi hade vissa varor och andra hade andra varor. Och att det var råvaror och det var kanske var färdiga konsumtionsvaror. Och ända fram till strax efter andra världskriget så var det så att huvuddelen av världshandeln var byte av olika former av råvaror mot olika former av färdiga konsumtionsvaror. Och nu kan vi säga då, beroende på hur vi mäter och beskriver det här, så är det kanske 3/4 av handeln. Det är alltså varor som ligger i en lång kedja. Där vi byter inte produkterna längre, utan vi byter olika former av uppgifter. Uppgifter att producera någonting. Och det gör också att det är mycket svårare att gå in och sanktionera någonting och säga att vi vill inte köpa det här. Därför då påverkar man då hela kedjan. Det kanske vi kommer tillbaka till så småningom. Men min poäng är helt enkelt att vi har fått en helt annan, mycket komplexare världshandel än vad vi haft förut. Och det kräver också en annan sorts politik. Liksom. För vi måste veta då att hur den här kedjan funkar. Och att företagets organisation, alltså det globala företagets sätt att managera och koordinera det här, det är det som så småningom syns i form av utrikeshandel och direktinvesteringar. Upplever ni att man missar de här stora strukturella förändringarna i den offentliga debatten ibland? Att man fortfarande lever kvar i en gammaldags bild av världshandel, eller vad man ska säga det? Med Trump som vulgär exempel såklart. Ja, han var ju väldigt duktig på att förenkla saker till så att det inte hade någon betydelse längre, utan det var bara om jag säljer varor till dig och du inte säljer riktigt lika många till mig, då vinner jag och du förlorar. Men det är ju inte riktigt så, utan i en bil eller i en mobiltelefon så kan det ju finnas hundratals olika komponenter, allt ifrån det rent tekniska till liksom datan som finns med, och det kan vara 30-40 länder inblandade i en sån värdekedja, så det är ju väldigt komplext. För fackekonomer så var ju det här en stor chock. Vad pratar han om egentligen? För vi hade ju för länge sedan talat om för alla våra grundutbildningsstudenter att du kan inte mäta en bilateral handelsbalans med varor. Den säger egentligen ingenting om konkurrenskraft eller vem som vinner eller vem som förlorar. Och så plötsligt så blir det här liksom högsta politik att göra detta. Och inte nog med det. Därefter så för man in ett antal olika tullar på varor som ligger tidigt i värdekedjan. Och när man gör det, till exempel stål eller aluminium, då blir det ju en snöbollseffekt. Så att det du lägger på först, det kumuleras i nästa och nästa och nästa steg. Så det betyder att det amerikanska näringslivet kommer ju så att säga drabbas. Det enda man gör är egentligen att skruva ner takten i ekonomin, eller? Ja, det är ju konsumenterna som är i slut
skede. Det är ofta dyrare för konsumenterna. Mm. Så att här skjuter man sig själv i foten genom att ligga tidigt. Om man överhuvudtaget ska dra in olika former av tullar i sammanhanget, även det kan ju diskuteras. Men om man ska göra det, ska man göra det i slutet av värdekedjan i färdiga konsumentprodukter som folk ser i så fall. Mm. Nu tycker jag inte man ska göra det, men det har varit, ska vi säga, det verkningsfulla. Att du har en branded consumer product. Men att lägga det på stål, som egentligen är allt möjligt. Och sen så då tro att detta skulle rädda amerikanska jobb. Det tog väldigt lång tid innan vi begrep vad handlar det om. När vi talade med våra amerikanska kollegor så förstod de ingenting heller egentligen. Men det var ju högsta politik under en ganska lång tid. Nu får vi hoppas att detta ändras. Ja. Rubriken för det här samtalet är ju omstart för världshandeln. Då. Vad skulle ni säga? Vad behöver göras? Vad säger du? Det är flera saker som behöver göras. Dels så hoppas vi ju att den nya amerikanska administrationen har ju väldigt mycket med sin interna politik naturligtvis, men ändå att det blir en mer samarbetsinriktad politik, att man ser multilateralism och internationellt samarbete som någonting positivt. Det har ju president Biden sagt, att man vill jobba tillsammans med Europa och andra allierade för att reformera världshandelsorganisationen och stärka den, se till att det finns ett ordentligt regelverk för den globala handeln, att man kanske inte inleder ett handelskrig på det här sättet, utan man kan samarbeta på andra sätt och se till att det finns ett bättre spelregler globalt, helt enkelt. Och sen kommer ju den stora krisen som vi lever i är ju faktiskt inte pandemin, utan är ju klimatkrisen. Hur kan handeln bidra och göra sitt till att vi underlättar den här klimatomställningen som måste ske på så många områden igen? Hur kan vi föra in handelspolitiken i det som ska ske efter Parisavtalet, nu vägen mot Glasgow i december, men sen också vidare för att vi ska kunna uppfylla de mål som man har sagt? Mm, jag tänker att vi ska komma tillbaka till de lite större kriserna, eller vad man ska kalla det, men att vi stannar liksom i det som behöver göras precis just nu. Vad säger du? Jo, just det multilaterala regelverket. Genomlyslighet och för de som inte är så insatta, om man säger det multilaterala regelverket, vad betyder det? Man kan säga så att efter andra världskriget så skapades då inom det som kom så småningom att kallas för allmänna tull- och handelsavtal ett slags gemensamt regelverk som då innebar att alla som skrev under det här avtalet förband sig att följa ett antal givna spelregler. Som handlade om transparens, som handlade om ömsesidighet och som handlade om också hur en liberalisering av världshandeln skulle se ut. Och poängen var att alla var med på samma regler och att det rådde enighet. Så från början var det bara 24 länder, vill jag minnas, som skrev under det här. Och så småningom, nu är det 164 i den nya världshandelsorganisationen. Men poängen var att det var konsensus. Alla skulle liksom vara med på allting. Mm. Och det var i och för sig det både bra och dåligt. Därför att det positiva var att i och med att du inte kör över någon utan du förhandlar till det att, ska vi säga, du har hittat en slags jämvikt. Det är bra. Det var ju lättare för 24 än för 164 naturligtvis att göra detta. Det var ju också lättare då i den sortens utrikeshandel i förhållande till den andra. Men som sagt, att få en slags gemensamma spelregler som är förutsägbara för de som är aktörer, alltså företagen själva. Och att också på lång sikt veta att de här reglerna kommer då inte att dramatiskt förändras. För det var det som hände under den förra administrationen. Plötsligt från en dag till en annan så har man alltså en helt ny spelplan som man måste då förhålla sig till. Så att komma tillbaka till en nivå där man kan enas om olika saker. Och det är så mycket man skulle behöva enas om. Standardiseringsfrågor, vad ska vi ha för standarder inom telekomområdet och inom olika former av mjukvaruutveckling och så vidare. Om var en har sin standard så kommer det att vara väldigt besvärligt och får vara dyrt för konsumenten också. Men hur ser ni på möjligheten att komma tillbaka till något liksom samförstånd över hela världen, eller mer eller mindre över hela världen? Liksom. Är det realistiskt igen? Det är svårt. Ja. Det är det absolut. Därför att det finns många stora olika ekonomier naturligtvis. Men det faktum att ändå USA, som är en väldigt viktig aktör, signalerar att man vill komma tillbaka och man vill jobba för att reformera och stärka världshandelsorganisationen och regelverket där. Man har ju i princip lagt sig bredvid under 4 år och gjort saker som direkt strider mot regelverket. Det är en viktig signal.
Därför att en majoritet av länderna vill ändå detta. Och då kan man gemensamt sätta press på andra som inte gör det. Kina är ju en väldigt viktig aktör i WTO. När de gick med i WTO så lovade de att göra massa reformer som skulle göra det enklare att handla med dem. Man skulle öppna upp, man skulle ta bort olika diskriminerande regler och så vidare. De har inte gjort de reformerna. Så Kina är ett stort problem i WTO, så vi behöver liksom gemensamt sätta press på dem för att de respekterar de spelregler som de faktiskt själva har varit med och antagit. Och där är det lättare om USA och EU, men också Australien, Mexiko, Singapore, Kanada och så vidare samarbetar tillsammans. Och det ligger också i utvecklingsländernas intresse. Och vad tror du som ändå har följt det här och liksom arbetat med detta? Det kommer inte gå att fixa på en vecka, men jag tror att det kommer att gå, därför att det är på något sätt enda alternativet. Om WTO skulle kollapsa så skulle hela världen förlora, allra mest förlora utvecklingsländerna, men också Kina skulle förlora väldigt, väldigt mycket på dem. Så det ligger också i deras intresse att vara med och stärka organisationen och att göra en del av de här eftergifterna. Är det din bild också, Claes? Ja, man får ju komma ihåg att Kina byggde upp en exportorienterad ekonomi. Det var egentligen det som var formeln bakom den kinesiska tillväxten. Så de har alltså betydligt mer utrikeshandel än man skulle kunna förvänta. Nu har man i och för sig slagit om och har gått tillbaka till en mer, ska vi säga, bygga upp egen produktion och så vidare. Men fortfarande så är ju då den kinesiska utrikeshandeln oerhört viktig. Man börjar ju i stort sett från noll. Och sen så kommer man att bli en av världens främsta spelare. Så att, jag håller helt med om det. Sen därutöver så har vi det här med tvistlösning. Att det är väldigt viktigt att man ska ha någon slags nivå. Var kan vi avgöra olika former av tvister? Man kan väl säga att hälsan tiger still. Nästan alla transaktioner. Vi har ju miljontals transaktioner varje dag. Av dem så går en liten fraktion så småningom där de måste lösas. Så vi har lite olika system för hur de här tvisterna löses. Men då är ju då WTO en väldigt lämplig nivå, eftersom där kan du så att säga ha det gemensamma regelverket. Och detta blockerades ju av USA under lång tid genom att man inte tillsatte de nya representanterna. Så därför kunde man alltså inte ha en effektiv organisation för tvistlösning. Så där vill man ju gärna komma tillbaka till detta i alla fall. Och det som var paradoxen, det var ju då att när man då tittade på hur de tvister som man har haft tidigare, så löstes de ju ofta till en amerikansk fördel. Det var ju inte alls så att man var missgynnad, utan nästan var det åt andra hållet. 76% av alla fall som de har tagit upp i den här appellationsdomstolen som USA har varit inblandade, har de vunnit. Men konflikten mellan USA och Kina då, hur ser ni på den? Den är ju så multidimensionell. Det handlar inte bara om handel, utan det är ju en slags liksom kamp mellan stormakter och kamp om teknologi och kamp om dominans och så vidare. Så att handelspolitiken är ju en del. Och där sa ju president Trump väldigt tydligt att handelskrig är bra. Och det är ett sätt att liksom sätta Kina på mattan. Och är lätt att vinna dessutom. Det har ju visat sig att det inte är så lätt att vinna dem. Och att det ofta blir liksom följdeffekter. Dels för de inblandade, men också för alla andra inblandade. Så att handelskrig är inte bra för någon. Jag tror att den nya amerikanska administrationen kommer fortfarande vara tuff mot Kina. Men att man kanske inte riktigt kommer använda samma metoder att göra det. Utan försöka sätta press och göra några tydliga markeringar inom teknologi framför allt. Men att den här typen av handelskrig gynnar inte heller USA. Så att det vore väl bra om vi kunde ta ner. De har ju ett slags fas 1-avtal, kallar de det, där de har gjort. Och där Kina åtog sig att köpa väldigt mycket varor, framförallt inom jordbruksområdet. Och det var ju alldeles innan krisen, pandemin, så det har de inte gjort. Så de har inte uppfyllt det de ska, så det måste man ju se över. Men då får man ju sätta sig ner på ett civiliserat sätt och se hur man kan komma vidare ur detta. Så att det kommer fortfarande vara väldigt tydliga spänningar, men kanske något annan metodologi. Sen är man ju hopgeggade i varandra också. Det är rätt. Och man får fortsätta prata globala världskedjor här. Så det karaktäristiska är att den kinesiska produktionen ligger tidigt i den globala världskedjan när det gäller ett antal strategiska råvaror. Det som vi kallar för rare earth minerals till exempel. Så där man helt dominerar världsmarknaden. Och som då behövs i stort sett i all mjukvaruutveckling. Där är Kina nästan helt dominerande. USA släppte ju den. Det betyder att där är man starkt beroende av Kina där. Sen är man beroende av Kina i slutet av värdekedjan. Alltså de färdiga, hopklistrade konsumtionsprodukterna. Medan då USA har sina, ska vi säga, starkaste delar i delar av tjänstesektorn, alltså design, forskning och utveckling sidan och produktutveckling och så vidare. Så att på så vis så
kan man inte bortse från varandra, utan om man börjar peta i någonstans, det ser vi i Huawei-exemplet till exempel, så kommer det att påverka väldigt många olika saker. Så ingen, och absolut inte Kina, har någon anledning att försöka bryta detta. Så att i det avseendet så är jag lite optimist, tror jag liksom att förr eller senare måste man alltså hitta någon slags modus vivendi för hur det här kan fungera. I och för sig kan man ju tänka sig att en amerikansk produktion av REM skulle kunna, alltså de här olika sällsynta jordmetallen, skulle liksom komma igång. Men det kommer ju ta 5 eller 10 år egentligen att kunna göra det. Det har ju mycket hunnit hända under den. Men din bild är i alla fall att de är för hoptvinnade med varandra. Precis. För att egentligen kunna komma i konflikt på riktigt. Båda vann på detta. Kina vann på att ligga sent i förädlingskedjan, ha färdiga produkter av olika slag. Sen har man då ett myller av underleverantörer i olika asiatiska länder också. Och för att komma tillbaka till den bilaterala handelsbalansen, så var det ju så att ligger i slutet av värdekedjan, då ser den här produkten ut att vara väldigt mycket värd. Därför att den inkluderar också en massa saker som man har importerat tidigare. Så att därför så är det, ska vi säga, en chimär att säga att man har ett underskott i balansen med Kina. Eftersom en hel del av detta är egentligen amerikanskt förädlingsvärde i tidigare liv. Men det berättade inte presidenten för sina anhängare. Jag ska säga det till er som tittar att ni får jättegärna ställa frågor i feeden på Facebook under evenemanget här eller under filmen, så kommer jag ta upp dem här sen eventuellt med våra paneldeltagare. Jag tänkte att vi ska liksom vidga perspektivet lite grann och ta just detta med klimatet och liksom de stora utmaningarna egentligen. För det vi kanske ser nu är bara den lilla krisen som i väntan på den riktigt stora krisen. Hur tänker ni kring världshandel och tillväxt och sånt i förhållande till klimatet? Jo, men det är klart att världshandeln måste spela sin roll i detta. Och de största miljöbovarna, om man får förenkla lite grann, är ju transporter och energi. Och inom världshandeln så försöker man ju titta på detta. Hur kan man göra transporterna, framförallt de havsburna transporterna, hur kan man göra dem mer miljövänliga? Det pågår jättemycket spännande. Maersk till exempel, och även här i Sverige. Hur kan man se till att de här stora fartygstransporterna, där alla containerna är, majoriteten av världshandeln går ju på haven. Hur kan de bli mer miljövänliga? Och det som är intressant med handelsavtal, när man slutar, om till exempel EU har slutit ett handelsavtal med Japan, så handlar det inte bara om att öppna upp och ta bort tullar och göra det lättare, utan det är ett större samarbetsavtal där man också samarbetar om teknik, om forskning, om miljöfrågor i ett bred bemärkelse. Och där har man börjat jobba, europeiska och japanska forskare, men också företag, för att se hur kan man jobba med att göra transporterna miljövänliga. Och det pågick fram till för några år sedan när USA, men ja, det var också Kina, de havererade de förhandlingarna, där man försökte få ett globalt avtal där man skulle ta bort tullar på miljövänlig teknik. Att göra det billigare att handla, allt ifrån reningssystem till avloppssystem till vindkraft, cyklar, alltså miljövänlig teknik. Ta bort tullar och gör det billigare. Nu pausade de förhandlingarna, men det finns väldigt mycket som talar på att man snart är redo att ta upp dem igen. Och då skulle det alltså kunna få tillgång till teknik som du själv inte har på ett billigare sätt. Så det finns en hel del att göra där. Och sen har vi hela frågan om klimattullar, som man diskuterar väldigt mycket. Dels inom EU håller man på att ta fram ett förslag, men många länder pratar om detta, även i USA och i Biden-kampanjen. Och här är det ju viktigt att man tänker efter, hur utformar de så att det verkligen gynnar klimatet? Så att det inte blir ett protektionistiskt för att skydda min marknad gentemot konkurrens, eller att det bara blir ett sätt att ta in nya pengar utan att de faktiskt går till miljön. Och det är inte enkelt. Många briljanta personer sitter och tänker på detta runt omkring i världen. Så där behövs ju en global ansats till att försöka få detta på plats. Det pågår mycket diskussioner, men man är inte riktigt där ännu. Så jag hoppas verkligen att man skyndar långsamt så att det blir rätt där. Men det kommer att komma, absolut. Vad menar du med skynda långsamt? Ja, men att man inte bara smäller till att vi i EU vill göra detta. Nu gör vi det jättefort. Ja, men ska vi inte vänta in USA och Mexiko? Då blir det kanske ett halvår senare. Eller Indonesien eller Australien. Utan vi gör det tillsammans istället. För att det bara ska bli att det måste bli bra. Det får inte bli plakatpolitik. Om vi börjar med transporter, så det är en väldigt intressant sak att transporter har blivit billigare och billigare över tiden. Jag brukar säga då att det är ju faktiskt billigare att köra en stor containerlåda från Shanghai till Rotterdam än att skicka ett postpaket från Köpenhamn till Malmö.
Kanske kommer fram i tid också. Dessutom. Nej, men att, vad som har hänt har ju varit en transportteknisk logistisk revolution. När jag började på Handelshögskolan för 100 år sedan då, gjorde vi studiebesök på Göteborgs hamn, och där kunde man alltså se fartyg. De kunde köra 500 stycken containers, och det var ju fantastiskt. Och idag så har vi ju båtar på 20 till 23 000 motsvarande 20 fots burkar som går, ska vi säga, i jättelika sjok mellan Asien och Europa. Under en ganska lång tid så har alltså så frakterna fallit. Nu har vi en galen marknad just de senaste veckorna av en massa olika skäl. Men på lång sikt så har det blivit billigare och billigare att göra det där. Så det, och det där har ju varit många forskare som har varit bekymrade. Det, på något vis så har man liksom först över miljökostnaderna. De finns inte, utan sjöfarten har helt enkelt inte betalat egentligen sina verkliga kostnader. De är inte med i utsläppshandelssystemet till exempel, vilket så de borde vara. Och vad tänker du om det? Ja, då borde vi höja kostnaderna för sjöfarten? Då är det återigen viktigt att liksom, hålla helt med Cecilia där. Där får man liksom också vara lite försiktig. Man skulle i och för sig kunna tänka sig att införa alla möjliga olika avgifter på SOX och NOX och andra former av utsläpp. Det kunde man göra. Men det handlar ju liksom också om att branschen själv ska sanera sig och ha en slags idé för hur det ska kunna göra. Men det har ju varit på något vis enkelt för både kunden och för de stora aktörerna att ha väldigt låga frakter. Och sen har du då klimattullarna, ska jag kommentera det också. Och det är just den där subtila balansen. Hur ska vi kunna fixa det? Det får alltså inte bli en slags smygprotektionism här. För det är ju väldigt lätt att man tar någonting som alla tycker är rimligt. Och i själva verket så har vi då en dold agenda här. Att egentligen är våra egna företag eller vår egen marknad som vi vill gynna. Men vi säger att det här är för klimatets skull. Och då gäller det liksom att hitta den här balansen mellan olika saker. Och det får alltså ta tid. Och det är en ganska komplicerad teknisk fråga man ska lösa. Men förstår jag rätt alltså att förhoppningen är att man ska kunna ersätta den fossila teknik som driver världshandeln nu med en grön teknik? Är det det som är förhoppningen för att det inte ska bli mer utsläpp? Så småningom måste vi göra det allihopa. Ja. Inte bara inom handeln, utan det måste göras. Och där är den sjöfarten... Men vi är ganska långt därifrån än så länge. Ja, men absolut. Och där sjöfarten har klarat sig och varit skonade från detta på ett sätt som man kan diskutera vad det är bra eller inte. För de är som sagt inte med i det här utsläppshandelssystemet. Men det händer en hel del där. Dels så inom branschen själv så forskar man jättemycket på detta. Det kommer en del spännande saker som jag tror bara inom några år kommer göra. Och sen så är det klart att de också måste vara med och ta sitt ansvar. Om det är utsläppshandelsregler eller om det är klimatullar. Det får ju liksom politiker bestämma över. Det enda är att man bör göra det så många som möjligt tillsammans så att det blir ett enhetligt regelverk. För det är bättre för miljön och det är också en förutsägbarhet vilka regler som gäller. Men känner ni att det finns någon, för det skulle ju väldigt många säga om jag är djävulens advokat här, att det finns en motsättning här mellan att önska sig en ökad global handel med mer transporter och ett bättre klimat samtidigt, eftersom vi inte har den tekniken än och egentligen ingen vet om vi kommer få den heller. Men jag tror att en del utav det kommer vi att se. Handel beror ju på att vi vill köpa saker som inte finns i den lokala affären eller inte tillverkas i grannbyn så att säga. Och så länge vi vill det kommer det finnas en handel. Men det är klart att väldigt mycket utav det pågår ju väldigt mycket rörelse både i Europa och runt omkring i världen om mer närproducerat, inte minst inom livsmedelsbranschen och andra saker. Det tror jag kommer att påverka handeln. Negativt på handeln, men positivt för miljön. Men det är väldigt mycket hur människor gör sina val. Man kanske inte måste frakta äpplen över hela världen när faktiskt växer äpplen runt hörnet. Men samtidigt, kiwi växer inte i Sverige. Och så länge folk vill köpa kiwi så får vi köpa dem från Georgien eller Nya Zeeland. Men ska vi verkligen göra det då? Ska du lagstifta om att svenska människor inte får köpa kiwi? Nej, men jag ställer frågan. Alltså, visa mig den politiker som gör det. Ni får inte lov att köpa kiwi längre. Ja. Nej, men om det är ett problem för klimatet och vi inte har den tekniken, då får människor ska vi själva säga att stycken. Då är det inte värt att köpa kiwi. Ja. Om du ska men det, ta kiwi men som exempel. Ni önskar liksom att lägga det på individen i så fall och inte försöka reglera såna här saker för att snabba på utvecklingen. Ja, man kan ju reglera sånt med avgifter och skatter och man kan ha information kring det hela, men att sätta upp listor på vad man köper och inte köpa, det tror jag inte på. Nej.
Det handlar ju om att hitta smarta transport. Den där iPhone du har till exempel, inte suck att den kan produceras i Skövde. Nej, men ett annat problem med den är ju så för att den eventuellt innehåller så här blodsmineraler från precis, Kongo. Och där finns det ett globalt regelverk. Ja. Ett som EU har satt upp, ett som USA har och där som man behöver göra. Där man faktiskt tvingar företagen att redovisa alla steg i utvinningen. Framförallt de som utvinns kring de stora sjöarna, kring Kongo. Där man har jobbat med 5 metaller nu och det ska man så småningom utvinna. Men många av dem som finns just i mobiltelefoner. Där företag är tvingade att due diligence, att redovisa hela kedjan för att garantera att de inte är smutsiga pengar eller diamantpengar eller vad man kan kalla för att det begår blodsmineraler. Det är lite olika namn, men det är samma fenomen. Det begår fruktansvärda övergrepp mot väldigt utsatta människor där. Och det försöker man komma åt. USA har haft stenhård lagstiftning ganska länge. EU har den sedan flera år tillbaka också och flera länder hakar på den. Och det är därför det internationella samarbetet är så viktigt, så att vi får gemensamma regler så att inte företag kan krypa undan det, utan att det är ett regelverk och det gäller för alla. Innan vi släpper in publiken här, eftersom tiden rasslar iväg, så måste jag ändå bara fråga, ni håller ändå med om att vi står inför ett stort dilemma här som vi än så länge inte har lösningen på? Ja, det handlar ju väldigt mycket om... När det gäller klimatet alltså, nu tänker jag inte på balansgången mellan ett gott institutionellt ramverk med ett antal, ska vi säga, väldigt tydliga, på gränsen i alla fall till normativa regler för vad vi vill göra. Och samtidigt veta då att vilken bransch vi än talar om så sker det hela tiden ett enormt utvecklingsarbete, inte minst inom sjöfartsområdet. Det vill säga att här pågår ju då hela tiden en process. Branschen vet ju själv, om vi är kvar i sjöfarten så kan vi bara veta att vi har ganska få aktörer. Så egentligen så har vi då 8 stora rederier som dominerar världshandeln. Och det innebär då att kan vi få dem så har vi kommit ganska långt. Ett problem är att ett par av dem är kinesiska statliga rederier. De måste vi liksom också få med. Annars är det ju europeer som dominerar. Det är Maersk, det är SMAS, RM, det är Apagloid och det är MSC och några till. Men talar man med dem så är de väldigt starkt medvetna om att det här är ett ansvar som de också har. Men tekniken finns inte än. Den är på väg. Jag vill säga då att det intressanta är ju då hela transportkedjan. Så att själva båttrafiken är en del. Men sen har vi också lastbilstrafiken på väg ut och in i hamn och vad som händer. Och där menar jag, där kan man göra ganska mycket. Mm. Men Cecilia, skulle du hålla med om att vi står inför ett dilemma som vi än så länge inte riktigt har lösningen på? En önskan om att öka handeln samtidigt som att vi vill minska klimatpåverkan? Men jag tror att det beror på. Det går inte att svara ja eller nej på den frågan. Därför att om vi kan öka handeln så att fler får tillgång till miljövänlig teknik till exempel, det är bra. Men sen kanske det minskar på en del varor som vi faktiskt kan köpa närmare. Det är positivt. Då behöver man inte handla tvärs över hela världen. Men en hel del av de varor, det som inte går att få på nära håll, kommer vi fortsätta att köpa. Och en hel del gör också teknologi tillgänglig på ett sätt som faktiskt är bra för miljön. Så det gäller att pussla ihop det här på något sätt. Men det är inget enkelt dilemma. Nej. Då ska vi se. Då ska vi släppa in några frågor här från dem som har tittat. Jonathan först. Han undrar så här. Hur kommer omstarten av handeln att påverkas av potentiellt lagrade effekter av covid-19 i utvecklingsländerna? Kan det försena omstarten? Är ni med på vad jag menar? Mm. Svår fråga. Först och främst så handlar det om vad det är som man exporterar. Ett problem som vi har haft under decennier och som UNCTAD till exempel har arbetat med, det är hur ska man kunna öka förädlingsvärdet i de produkter som då tillverkas där vi har en viss resurs. Oavsett om det är en tropisk råvara som kakao eller om det är en mineral som bara finns på några punkter. Hur kan vi då hitta den här nivån? Och då det anknyter till den här frågan egentligen att här har vi då ett antal länder som då i och för sig har resursen men som då inte har kapaciteten att, ska vi säga, påverka flera delar av värdekedjan. Och där får vi en asymmetri. Och den har inte bara med pandemin att göra utan den finns ändå.
pandemin kan ju förstärka det, ja. Särskilt om det som vi ser nu, oroväckande tecken på att det här vaccinet rullas ut väldigt långsamt, inte minst till utvecklingsländerna, som då är beroende av att få igång sina ekonomier, precis som alla andra. Men om de har en ekonomi som kanske är väldigt beroende av några jordbruksvaror eller några produktions- och människor inte har kunnat jobba i dem, antingen för att det har varit nedstängningar eller för att de har varit sjuka eller de har gått konkurs. Så det är klart att då blir återstarten, om man är beroende av exporten där, ännu långsammare naturligtvis. Så att det kan absolut försämra. Och det är därför det är så viktigt att hela världen vaccineras. Inte bara för världshandeln naturligtvis, utan främst för hälsan. Men ska vi bli av med detta så måste vi rulla ut vaccinet globalt. Mm. Här kommer en fråga om klimatet ytterligare då. Kanske en sorts fördjupning av det jag sa förut. Kan vi verkligen vänta på att det ideala regelverket är på plats, givet att fönstret att hinna få ner utsläppen är mindre än ett decennium? Det är en svår fråga, för det är så mycket vi måste göra samtidigt. Handeln kan göra sitt och kan göra mycket mer än idag. Klimattullar kommer att ha effekt om de blir rätt utformade. Det är därför jag trycker på det. Det är så viktigt att det blir rätt, så att vi gör rätt från början. Men vi måste göra så mycket annat. Vi måste ju ställa om hur vi lever. Vi måste ställa om våra energi, hela energisystemen. Vi måste ställa om transporterna. Vi måste fundera på hur var och en av oss lever och hur vi producerar olika varor och tjänster. Så att det är så mycket som behöver göras. Men det är klart att om man ska ha globala regelverk, så det tar ju tid att få det på plats. Men därför är det så bra nu att USA är med på banan igen och gått in i Parisavtalet, att man förbereder det sig globalt i massa olika internationella forum, men också i alla regeringar inför det klimatmötet i Glasgow i december, där man förhoppningsvis kan ta ett steg framåt. Men det räcker ju inte att ställa upp vackra mål, de måste ju också omsättas. Och därför måste ju omstarten i varje land efter coronakrisen se till att den blir hållbar. Att man gör klimatsmarta investeringar när man omstartar sina länder. Och där har olika länder olika förutsättningar. Mm. Det finns ju en diskussion också om globala versus regionala värdekedjor. Det vill säga, skulle det vara smartare att ha en högre grad av regional handel? Alltså om vi lägger ihop det liksom sammanlagda transportavståndet då från ax till limpa. Om enskilda regioner är mera, ska vi säga, eller vi har en större andel av den regionala handeln versus den globala. Det där är inte helt lätt att klara ut, därför att ibland kan ju vara så att den här långa avståndet i och för sig inte är mindre miljösmart än det korta avståndet som kanske går på lastbil mellan säg då Bulgarien och Belgien eller någonting annat. Men det är ändå intressant, för vad som har hänt i Asien under senare tid, det är ju att vi har fått en mycket kraftigare regional utrikeshandel. Tidigare var det ju karaktäristiskt att där gick liksom all asiatisk utrikeshandel till andra delar av världen, till Nordamerika, Europa och så vidare. Men då har vi mycket mer handel i förhållande till varandra. Och vi kan ju också säga att EU-samarbetet har ju då inneburit en boost för den regionala utrikeshandeln. Motsvarande kan man då säga, oavsett vad den tidigare presidentadministrationen sa, så är ju då den nordamerikanska regionala handeln väldigt väl fungerande. Det är ju där USA har haft sin utrikeshandel i första hand. Det är 30% ungefär av den totala. Så därför var det också helt obegripligt att man började, ska vi säga, ifrågasätta den utrikeshandeln. Så det är en fråga som man kan ta upp. Skulle kunna gå att ha kortare transportavstånd helt enkelt genom, ska vi säga, skulle ni kunna lösningar. Tänka er att reglera det då? Eller ska vi hoppas även där då att det är självreglering som gäller? Mild reglering kan jag faktiskt, som har att göra med, ska vi säga, beskattning av lastfordon och liknande. För att minska för att göra den företagsekonomiska kalkylen lite annorlunda helt enkelt. Mm. För att det finns ju en del kalkyler som för en ekonom verkar liksom fullständigt galna, ända till man inser att frakten i princip är gratis. Där kan till och med, så långt kan till och med du sträcka dig.
Men självklart, det är bara det. Jag tror inte att man kan skriva ner listor på vad man får köpa och inte köpa. Men det var nog inte det du föreslog heller. Och också stötta de regionala initiativ som finns. Det pågår ju jättespännande på den afrikanska kontinenten till exempel. Så har man ju gått samman i något som kallas för interkontinentala afrikanska frihandelsområde. Det är 55 länder, gigantiska avstånd naturligtvis. Och där är den regionala handeln väldigt, väldigt liten. Men om deras ambitioner, och där kan världssamfundet stötta genom att dela med sig av erfarenheter och berätta hur vi har gjort och våra erfarenheter för att underlätta för dem att handla med varandra också. Det är jättespännande det som händer där. Det är oerhört långt kvar att gå, men de har tagit betydelsefulla steg bara de senaste 2 åren. Jag tror att vi hinner... fascinerande. Varför har det varit så omöjligt att få igång en inomregional handel på den afrikanska kontinenten eller på den sydamerikanska? Och det har inte nödvändigtvis något att göra med kolonialism att göra, så många tror, för att i Asien har man faktiskt då lyckats göra detta. Det är tullregler, komplikationer och det är väldigt mycket byråkrati som skulle kunna förenklas. Och där kan världssamfundet och WTO och andra stötta, i det här fallet då, den afrikanska unionen med detta. För det vore väldigt positivt. Idag är det ju lättare att skicka varor från Botswana till Europa och sen tillbaka till Namibia istället för Botswana och Namibia handlar över gränsen. För det är otroligt komplicerat. Och så har det varit i december. Så att, och det är en stor frågetecken varför vi inte har lyckats där, trots att detta är ju någonting som många FN-organ, inte minst UNCTAD, och så har liksom arbetat hårt på. Men det har ändå inte lossnat. Och då kan väl hoppas. Jag är möjligen då lite mer pessimistisk där, för det brukar ofta inte. Men jag hoppas verkligen att det, i alla fall i miniskala, kan komma igång ett par regionala initiativ i alla fall. En sista fråga hinner vi innan tiden är slut för oss. Det går snabbt. Det är Hannes och han är kvar i klimat- och miljöfrågan. Anser ni att det går att ha evig tillväxt på en begränsad planet? Om ja, varför? Om nej, hur bör den begränsas? Också en jättefråga. Du suckar djupt. Ska vi låta Claes börja då? Får jag gå tillbaka till Malthus? Det vill säga, det här är ju en månghundraårig fråga liksom, om den eviga tillväxten och så vidare. Det vill säga att vi har ju liksom, mänskligheten har ju liksom alltid trott att nu har vi närmat oss någon slags då mättnadspunkt. Och sen så har det visat sig att den här mättnadspunkten har liksom flyttats upp och så vidare. Så nu kommer vi till en mättnadspunkt. Jag kommer ihåg att jag läste en beskrivning av Java under den holländska koloniala administrationen, som man då att 35 miljoner människor, det var Java klarar, och sen blev det 50 och sen blev det 120 och så vidare. Det vill säga att vi har ju då 8 miljarder människor idag. Det var 2,5 miljarder när jag föddes. Det var ju för sig länge sedan, men i alla fall att ja, visst. Men det intressanta är att vi har inte riktigt sett den här gränsen, och vi får komma ihåg men då skulle ju en del säga att vi faktiskt har passerat gränsen redan, bara det att vi inte räknar det som har hänt. Vi får komma ihåg att det vi kallar tillväxt idag, det är väldigt mycket tjänster. Att i vår del av världen så 70-80% av förädlingsvärdet i en ekonomi, det är olika former av tjänsteproduktion som i sig liksom inte nödvändigtvis behöver vara resurskrävande. Vissa delar är ju förstås, men ändå, vi får komma ihåg att det finns olika sorters tillväxt. Och att i ett marknadsekonomiskt system tillväxt är ju så att säga vilket förädlingsvärde vi värderar på något sätt. Så därför skulle jag vilja ducka för den här frågan och säga att det går inte att formulera frågan. Så. Just, för jag hade precis tänkt att säga så här, om jag var lite mer kvällstidningsaktig, om du måste säga ja eller nej på frågan. Men det kan du inte då, helt enkelt. Ja, det brukar du ducka för. Ja, det var Churchill som sa att om man ställde frågor till 10 ekonomer så fick han 11 svar, var 2 från Keynes. Ja. Men en akademiker säger ju att frågan är felformulerad. Vad säger du, Cecilia? Men tillväxt, vi förstår ju vad han är ute efter här. Ja, men det är klart, alltså tillväxt för tillväxtens skull är det ju inte eftersträvansvärt, menar jag, utan det beror ju på vad man använder tillväxten till. Tillväxten, nu kommer det ju krävas tillväxt på det sättet att vi har en massa människor som har blivit av med jobbet. Vi har massor med företag som har gått i konkurs. Vi har måste bygga upp våra system igen så att de är mer motståndskraftiga mot nästa pandemi eller nästa kris. Så
där behövs det ju tillväxt naturligtvis och behöver resurser att fördela också i framtiden. Men det är klart att man idag, BNP mäts ju idag, alltså när man pratar om tillväxt så pratar man om andra faktorer också. Och det är klart att klimataspekten måste komma in på ett helt annat sätt än vad det, man pratar ju också om det, hur prissätter man klimatet? Och det måste ju komma in i de här beräkningarna också. Det har man ju börjat räkna med på många sätt, så att det beror på. Men det är klart, tillväxt bara för tillväxt skull är det inte eftersträvansvärt. Men vad använder vi tillväxten till? Det är ju för att skapa bättre välfärd och fördelning. Och när vi sätter ett pris på klimatet då, vad händer? Det beror på vad vi sätter för pris. Jag hade en lärare i nationalekonomi en gång i världen som hette Erik Damén. Han skrev en bok redan på 60-talet som hette Sätt pris på miljön. Och det var alltså över 50 år sedan som han formulerade. Så att det är ju en gammal diskussion som ekonomer har haft. Så det handlar om på vilket sätt ska det här priset sättas och av vem. Men gör man det rätt så kan det absolut vara en väldigt viktig del i klimatarbetet. Så det måste vi göra. Men som sagt, hur gör vi det? Vem ska betala? Vad gör vi tillsammans? Och så här behövs det faktiskt samarbete. Jag tjatar om det. Men det går liksom inte att varje land kör sitt eget race. Utan vi måste hitta gemensamma angreppssätt på detta. Men det är klart att man kan sätta ett pris på klimatet. Absolut. Det har vi ju redan gjort idag. Vi har ju haft koldioxidskatt i decennier i Sverige. Och en del andra länder också. Men så ni tänker inte att till exempel en ökad världshandel som ni verkar eftersträva är detsamma som en ökad tillväxt? Man får komma ihåg att handeln är ett instrument för, ska vi säga, effektivare resursfördelning i en massa olika avseenden. Men att handeln kan alltså inte i sig, ska vi säga, hjälpa olika saker. Utan det är, ska vi säga, vilken politik du för därefter. Det är därför som ibland utrikeshandeln har fått klä skott för då ökade klyftor och orättvisor av olika slag. Och då brukar jag säga att egentligen är det då den här andra delen. Det vill säga vad händer med vår produktion och hur vi fördelar våra resurser. Men att handeln kan alltså underlätta för att göra det. Vi får inte glömma bort när vi då talar om Kina att för 50 år sedan så hade vi en utbredd fattigdom i Kina. I stort sett har man alltså eliminerat den. Vietnam är ett annat exempel på, i och för sig, en kommandoekonomi. Men samtidigt ett land där man har gått upp som en pil när det har gällt välfärd och så vidare. Så på så vis har vi ju inte utraderat, men vi har, ska vi säga, reducerat fattigdom i stora delar av världen. Det har skett genom, ska vi säga, smartare och effektivare användning av resurser. Man kan ju sätta villkor för handeln. Man kan kräva att man inte använder mineraler som har framtagits på det här sättet som vi talade om tidigare. Man kan kräva att kläder tillverkas i fabriker där det faktiskt finns fackföreningar och vissa grundläggande arbetsrättsliga principer som regleras av ILO. Man kan kräva att det finns vissa miljökrav och så vidare. Och nästan alla handelsavtal idag har ju de här kraven med sig. Svåra ju uppföljningen naturligtvis. Men så sätt kan man ju sätta pris på handeln också genom att faktiskt styra in den mot ett mycket mer hållbart användande. Vet du vad? Det får bli sista ordet för den här diskussionen idag. Tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Exakt när vi kommer tillbaka nästa gång vet vi faktiskt inte, men vi kommer komma tillbaka härifrån med mer samtal. Nästa gång blir det nog en mer lite traditionell tappning med 3-4 stycken forskare här framme. Tills dess, tack så hemskt mycket för ikväll. Ja, tack.